Our aerial training paying off. Det var typ exakt en sån boll. Nej! Fan, öppet mål. Vad fan, ingen touch. Ingen träffar. Not your fear. Get it out of there! Dutt. Ska Jörgen rädda? Ja! Helvete! Nej, va? Okej, men jag får aerial här. Nej, jag får inte alls. Oh! Där ja. Herregud, Jörgen. Där låg du utanför. Aldrig! Jo då. Finns bara...